High Chaparral. Nu ska jag visa er hur High Chaparral tar ansvar i coronatider. Så följ med! Och för att undvika trängsel så förbeställs alla entrébiljetter. Så när du kommer in till parken så visar du bara upp biljetterna. Tack! Smidigt! Och för att slippa köer så kan man nu förbeställa puffror, hattar och annat kul på hemsidan och bara komma och hämta dina grejer när du kommer till parken. Så himla smidigt! En annan bra grej är att du kan beställa mat direkt via mobilen. Så du går in på High Chaparrals hemsida, kikar igenom restaurangens meny, väljer det du vill ha, betalar med Swish. Sen kan du hämta ut det här och välja att antingen äta här eller ha takeaway. Bra va? Ja, bra. Tack så mycket då. Ja, tack, hej. Och för att ni ska känna er trygga här på tåget så har plexiglas installerats mellan samtliga sittgrupper. Men det skyddar inte mot banditer. Här i parken så tänker vi mycket på att hålla avstånd. Därför har vi satt upp avståndsmarkeringar och säkrat läktaren. Läs mer om vad vi gör för att ta ansvar på highchaparral.se.